Hej! Nu ska vi kika på KBs nyhet Novum 2024. Det är en 7,5 meter lång bil som finns i tre versioner. 750 T med badrum bak, 750 LGB med långbäddar och högt garage och 750 LXL med fransk bädd och ett badrum på sidan av bilen där bak. Det finns också med ett heavy-chassi och då är det upp till 4500 kg. Normalt är det 3500 kg så du får köra med vanligt körkort. Vi går runt bilen och kikar, ni ser det bakre lastutrymmet. Och här har vi också en liten lastlucka. Som ni ser är denna bilen något kantigare än Cabres övriga modeller. Det är något som faktiskt jag tycker är riktigt läckert. Vi ska gå in och kika i bilen så följ med in här. Det vi möts av är den trevliga vardagsrumsmiljön och vi ser att det är Mercedes -chassis och Det är det numera på alla kabelbilar. bilar Det är fin belysning och en trevlig miljö med KABEs nya träimitation också, som är något mörkare än den tidigare. Här bak ser vi de höga långbäddarna som är i denna bilen med trevliga fönster ut. Och vi ser då lite mer i köket här. I denna finns en ugn, vilket är tillval. Och eh, det finns en trelågig gasolspis och en diskho i köket. Och det finns skyddade ytor längs med kökets kanter. Om det skvätter när du diskar. Här uppe har vi skåp för glas och annat. Ganska mycket plats där med tre skåp. Bredvid så finns kyl med frysfack. Lite smalare kyl på denna än de större modellerna. Denna modellen är ju lite mer kompakt. ser ni frysfacket. Bakom oss så har vi toalett och dusch. Det är i samma utrymme så när man ska duscha så fäller man ut de här duschdraperierna här. Och då får du en duschyta. Och så fäller du tillbaka dem och så har du toaletten. Toaletten finns med trevliga speglar med förvaring bakom. Taklucka givetvis i toaletten. Duschen är ganska hög, jag själv är 1,94 och jag får plats att duscha här precis. Vilket är faktiskt riktigt bra, för, bra höjd för en dusch i en husbil. Så helt okej okay. toalett, lite kompakt men ändå de funktioner man behöver när man är ute med husbilen. Funkar faktiskt riktigt bra. Då tittar vi lite här framme i förarmiljön. Ni ser Mercedes-layouten här med navigator och multimedia-skärm. Sköna, goa stolar här fram. Den här KABE-modellen har givetvis KABEs fördelar med vattenburen värme och god isolering för riktigt bra vinterbruk också. Det är en husbild för alla årstider. Stor taklucka som släpper in mycket ljus här fram och takbädden kommer något bakom den. Som ni ser så finns det lite plats också att gå ut även om taksängen är nedfälld, vilket är bra. Även rent säkerhetsmässigt. Spegel och krokar när man går in och sen har vi detta fina lilla fiffiga matbord som man kan fälla ut en skiva och få det betydligt större. Då når man bordet från båda sidor och från alla bänkar och stolar här. Enkelt att fälla in och då får man betydligt mer plats när man går i husbilen. Vi tar och kikar in i garaget. Detta är en bil med de höga långbäddarna och då får man ett högt och stort garage här bak. Det finns också uttag för 220 här bak. Det finns belysning som ni ser. Och Det finns också en smidig liten detalj här om du har högre cyklar till exempel när du åker så kan du höja upp sängarna. Vid färd. Och sen när du kommer fram så kan du ta ut cyklarna och så klickar du ner sängarna igen. Det är en smidig liten specialdetalj som KABE har fått in på denna bilen. Har jag inte sett förut. Givetvis har den de här låsbara lastöglorna på båda sidor så att det är enkelt att, att låsa fast din last. Bredvid bagaget har vi ut luckan för gasol. Tuberna. Två stycken tuber får plats här inne. Grundpriset för KABE Novum är 1 495 000 kronor. Och givetvis finns det en massa tillval till detta. Royal paket till exempel här för 101 000 och heavy paket 31 200 Då får du mer lastvikt. Men du kan inte köra med det vanliga B-kortet då, utan du måste ha B96. Ja, då ska vi ta en titt i Kabinovum med fransk bädd, 750 LXL. Själva dubbelsängen blir något smalare. Men man får också det här toaletten och en dusch längst bak här på sidan som ni ser. Då får man en separat duschkabin längst in. Vilket är ganska smidigt också. Allt beror på tycke och smak helt enkelt. Man får kliva över eller vid sidan av toaletten när man ska in i duschen. Innan toaletten här så ser ni har vi skåp eh, med en garderob, stång och lite förvaring på sidan. Under den sitter eldvärmaren, så ett galler upp så att man, det strömmar upp värme i garderoben, vilket är bra. Torkar ut fint. Även här det här smalare kylskåpet med kylfack och en instegsgarderob faktiskt här. Vilket är väldigt fint att hänga av sig i ytterjackan innan man kommer in i bilen. Köket med ugn och spis och diskho. Precis som på den förra varianten vi kikade på. Mycket trevlig miljö här inne. Textilklädsel som standard och man kan välja till läderklädsel om så önskas. De här takluckorna som är väldigt stora här ger ju väldigt fin ljusinsläpp också i bilen. Ja, här ser ni KABEs tre Novum-varianter, de olika planlösningarna på dem. T, LXL och LGB. Ja, detta är faktiskt en riktigt smidig bil. Ja, det var allt för denna gången. Tack för att ni har tittat och välkomna tillbaka i nästa film.